då det ska byggas nya bostäder på Västra kajen i Jönköping vid Munksjöns strand har arkeologer från Jönköpings läns museum under våren och sommaren 2012 genomfört en utgrävning. Här har arkeologerna grävt fram och dokumenterat lämningar efter Jönköpings slott. Jönköping var en viktig fästningsstad, i synnerhet under första hälften av 1600-talet, då den äldre Vasaborgen byggdes ut med ett för den tiden modernt befästningsverk. På 1640-talet var det befästa slottet fullt utbyggt. Slottet hade sin största betydelse som en del av gränsskyddet mot danskarna. Vid freden i Roskilde 1658 tillföll de tidigare danska landskapen Skåne, Blekinge, Halland och Bohuslän Sverige. Då förlorade Jönköping mycket av sin strategiska roll som gränsstad. Mot slutet av seklet började dessutom de tidigare moderna befästningsverken bli omoderna. Men en militär garnison fanns ändå kvar på slottet, även om man började avrusta. Och staden vid Vätterns södra ände behöll sin betydelse som handels- och manufakturcentrum. Jönköpings slott fungerade också som administrativt center för länet. År 1737 härjades Jönköpings slott av en förödande brand. Slottet kom aldrig att återuppbyggas. Ännu på 1800-talet kunde man se rester av slottets en gång så mäktiga murverk. Men den expanderande staden behövde marken till andra ändamål. Bland annat skulle man anlägga en kaj och en tågstation. Så de resterande murarna demolerades sten för sten. Och på 1870-talet återstod inte längre något av slottet ovan mark. Idag ligger resterna av Jönköpings slott mitt i den moderna staden. Stora delar av slottet är förstört av nutida bebyggelse. Till exempel ligger själva slottsbyggnaden under det som är dagens länsstyrelse. Men på Västra kajen blev fundamenten till befästningsverkets stenmurar kvar under mark. Och arkeologerna har nu fått möjlighet att gräva fram dem, dokumentera dem och visa dem för allmänheten.